Åka på en gång, isar! För det är den som styr det är hur tung hasse är i lovet. Man orkar hålla ner den. Fast det är ju inte fel att ha den tuggan, absolut inte. Ja. Ja. Blåser det mycket så är det ju svårt att göra mycket nytta i lovet. Så då är det ju viktigt att ha den tuggan. Man behöver ju inte klita den när man städar, men det kan absolut